Sven Duvas fader var sergeant, avdankad arm och grå. Var med då 88 än och var en gammal då. Nu bodde på sin torva han och fick sitt bröd av den. Och hade kring sig 9 barn. Och yngsta av dem var Sven. Om gubben haft förstånd han själv att dela med sig av tillräckligt åt en sådan svärm, det vet man ej utav. Då kvistlar han det äldre i ett långt mer än billigt var. Ty för den son som sist blev född fanns knappt en smula kvar. Sven Duva växte upp likväl, blev Axel bred och stark. Slätt ont på åkern som en träl och bröt upp skog och mark. Var from och glad och villigt steds. Långt mer än många klok. Och kunde få sig att göra allt men gjorde allt på tok. Den åldrige sergeanten låg föraktligt dock till slut. Du slyngel skulle få gevär och bli soldat, vet hut. Ja, men till gossen, här går allt helt avigt mig i hand. Kanske det mindre konstigt är att dö för kung och land. Det finns nog mer punch på dem här, tror jag. Den kulan visste hur den tog. Det måste erkänt bli. Så talte generalen blott. Den visste mer än vi. Den let hans panna bli i fred, ty den var klen och arm och höll sig till vad bättre var hans edla tappra varm. Och dessa ord spriddes sen i hären vitt och brett. Och alla tyckte överallt att Sandels talat rätt. Ty visst var tanken, mente man hos Duva, knappt till mått. Ett dåligt huvud hade han, men hjärtat, det var gott. Grattis på min dag bara. Mer punch kanske?